Jag ska visa här att arean för det färgade området är sådär stort och då måste jag ha ett färgat område. Så då ordnar jag till det. Sådär. Och så sen så sätter jag igång. Jag ser här att jag har en halvcirkel och i den halvcirkeln så har jag en triangel inskriven. Och det här, det här avståndet som är höjden i triangeln det är detsamma som radien av cirkeln. Sådär. Så det här är ju detsamma som höjden som är R. om diametern här för cirkeln är två stycken R. Så arean för det här skuggade området. så Om jag skriver det som A här. Det är detsamma som arean för en halv cirkel. Så arean halv cirkel. Minus arean för triangel. Area triangel. Så. så jag börjar med att räkna ut arean för halvcirkeln. Halvcirkeln det är ju arean för en hel cirkel delat med två. Så det är pi multiplicerat med radien som är r så det blir r i kvadrat delat med två. Arean för en triangel det är detsamma som basen multiplicerat med höjden genom 2 så basen som är 2r gånger höjden som är r delat med 2 det här är detsamma som två stycken r kvadrat genom 2. Jag tar inte och förenklar någonting här eftersom att jag ser att arean för det här färgade området har delat med 2 här i svaret. Och eftersom halvcirkeln har delat med 2 och triangeln har delat med 2 så kan jag sätta det här på ett gemensamt bråksträck lite längre fram. Så därför förenklar jag ingenting här. Utan jag sätter helt enkelt arean för det här skuggade området likom med arean för halvcirkeln som var pi r i kvadrat Delat med 2, Subtraherat med arean för triangeln Som är 2r i kvadrat genom 2. Sätter det här på gemensamt bråksträck, Jag får då pi r i kvadrat Minus 2r kvadrat Delat med 2. Jag ser att jag har r kvadrat i båda termerna så jag kan bryta ut ett r kvadrat Då får jag r kvadrat parentes pi minus 2 Genom 2. Och då har jag ju fått det här som jag ska visa. Jag renskriver. A är lika med R i kvadrat. Pi minus 2 genom 2 Vilket skulle visas.